Tjena igen, så tillbaka med en ny video. Det är andra omgången är vi i slutspelet med Detroit Red Wings GM-modet. Vi ska möta Tampa Bay. Vi slog ut 8, va? Missade den videon, får ni gärna gå in och kolla på den. Vi vann 4-0 i matcher. Inte illa alls, inte illa alls. Och nu ska vi möta Tampa Bay, som vi kollade upp deras lag i förra videon. Vi kan göra det igen. Deras lag är inte jätteläskigt faktiskt. Man tänker Tampa Bay måste ha ett superlag, men de har tappat lite. De har en första kedja som är livsfarlig. Grymt bra första kedja, det får man säga. Men andra kedjan, där tappar de lite. Stamkos har blivit 37 nu och har gått ner till en 83 bara. Han, mycket, han tjänar fortfarande 10 miljoner om året. Goddamn. Men ja, så vi har ju, vi har ju en bättre andra, vi har en bättre tredje, vi har en bättre fjärde kedja. Första kedjan, där har de nog lite bättre. Backsidan också, tappar de lite faktiskt där. Hedman har ju gått ner sig lite, sjunkit igen 84. Så jag ser att vi har chanser här också. Vår backsida är ju också bättre skulle jag säga. De har ju några bra backar med Sergachev och Sernak, såklart är bra. Men vi har också några ganska bra backar. Men i målet har de fortfarande Vasilevski. Han är fortfarande 92 overall. Och ja, vi får se om vi kan göra mål på han. Det får vi helt enkelt vänta och se. Men jag tycker vi har en bättre forwardsida, bättre backsida. Målvaktsidan har ju de såklart mycket bättre. Det här är våra kedjor vi kör med. Första kedjan gjorde det riktigt bra i första omgången. Hoppningsvis fortsätter det. Men som ni ser här, alltså, vi har ju en bättre backsida, vi har en bättre forwardsida. Men det är ju målet sen de krossar oss i. Men Kossa gjorde det riktigt bra i förra serien. 94 räddningsprocent mot 8, va? Och 8 va, vann ju faktiskt divisionen. Så det är inget dåligt lag vi mötte. Vi går direkt in då. Vi går direkt in och simulerar första matchen. Kom igen boys, vi skippar första 1-1. Alltid 1-1, känns som det är alltid 1-1 när man skippar första. Lawson Crouse och Kucherov. Vem annars? Vem annars? Kom igen nu, boxplay. Bra där. De dominerar skotten. Känns ju inte bra. Känns väl inte jättebra, men det står fortfarande 1-1. Kan vi Pasternak sätta den på Vasilevski? Alltså Pasternak, han kliver fram i slutspelet, den jäkeln. Han kliver fram i slutspelet. I grundserien så är han så här ganska bra. Addison har också kliver fram i slutspelet. Får man säga, han har några viktiga mål. 3-1 leder vi med. Och just nu känns det bra, men kan vi hålla ihop där? Kan Kossa klara pressen? Klarar han av det? Då jäklar, då har vi en målis tror jag. Kom igen nu då, 10 minuter kvar. Boxplay, det är nu du måste kriga. Kämpa på, kämpa. 3 minuter kvar, 2-1. Vi vinner första matchen. Let's go, Kossa släpper bara in en kasse och blir man of the match också. Wow, vilken lirare. Han är kanske lite så här so-so i grundserien, men i slutspelet hittills har han varit helt, helt magiskt har han varit i slutspelet. Vi går väl in direkt. Vi har ju första två är ju bortamatcher också här. Det ska man ju inte glömma. Det är alltid lite svårt på bortamatcher. Och vi vinner första matchen. Pasternak leder fortfarande poängligan. Vi skriver första. Och 2-0. 2-0. Verhage i fjärde. Reyes kliver fram också. Grabben vi draftade. Jag vet inte ens när vi draftade han. Var det typ 5:e overall eller något sånt där tror jag vi draftade han. Han kommer in klutsch. Kommer igen, boxplayet som jag var inne på förut. Boxplayet är bra alltså. Vi har ju en plus 5 i boxplay och det syns, känner jag. Brennan Point sätter hit han. Goddammit, goddammit, goddammit. Mäfesson sätter i 2-2. Kom igen nu då boys. Jarro Dubois, Pierre-Luc Dubois. 3-2 och vi leder. Hoppas jag, bra. Inför tredje leder vi 3-2. Var en liten tapp där, men Dubois räddar upp det. Jag tror han är nere i fjärde kedjan nu och krigar. Det är väl han, Dubois, Verhage, Kasper har vi i fjärde. Så det är inte illa ändå. Kom igen nu boys. 3-2 ledning. Kan vi hålla ihop där nu? Kan Kossa rädda oss igen? Han har varit magnifik de första matcherna. Snälla, boxplayet är bra. Så boxplayet är bra. Kom igen, 7 minuter kvar bara. 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Jarro! Vi vinner 2-0. 2-0 i matchen menar jag att vi har. Vi vinner 3-2. Kasper, den lilla jäken, snikar in med två assister. Fjärde kedjan, va? Kolla in det här då. Det är hela fjärde kedjan alltså hamnade i etta, tvåa och tredje stjärna. Inte illa alltså, inte illa. Kasper kommer dit. Två assister alltså, fjärde kedjan måste ha gjort en riktigt bra match. Det är kul att se att de också kan kliva upp. Det är inte bara första kedjan som måste göra. Och nu går vi tillbaka till Little Caesars Arena som Detroits arena heter. Och vi har 2-0 i matcher. Det känns ju hur bra som helst just nu. Tänker inte jinxa någonting, men det känns bara bra. Vi kollar på den tredje perioden nu då. Hur det här Steven Stamkos sätter hit den direkt på andra skottet i matchen för dem. Kossa en liten svajig start, men det är okej, okay, det är okej. Okay. Vi kommer igen, vi kommer igen, hoppas jag. Hoppas jag. Hoppas jag. Okej, okay, nej, men 1-0 efter första perioden, det är väl inte hela världen. Kossa släpper dit en till av Steven Stamkos. 2-0 till Tampa Bay. Det är väl inte jättebra, men vi behöver en kasse nu. Steven Stamkos gör ett hattrick. Vad fasen. Stamkos sätter dit ett hattrick alltså. På bara liksom en halv match gör han ett hattrick. Inte illa, vad ska man göra nu? Nu behöver det inte en, ja, det är ett mirakel om vi ska vända det här. Så snabbt mål behöver vi nu, annars är det kört. Nej, det är kört. Vasilevski spikar igen. Ja, det är kört. Låt dem ha vinsten. Vasilevski verkar som han spikat igen helt och hållet. Det är sånt som händer när man möter 92 overall målvakt faktiskt. Det är faktiskt det händer bara alltid. Jag vet inte riktigt. Ja, men låt han ha den där matchen. Tung förlust, 2-1 i matchen står det fortfarande. Vi kommer igen. Vi går tillbaka. Vi är fortfarande hemmaplansfördel just nu. Vi är i våran hemmaborg igen. Men den här matchen måste vi vinna nu dock. Den här matchen måste vi spela mycket bättre nu. Kom igen nu boys, vi skriver första. 1-0, Asa Kutcherov. De där jäkla lirarna, de håller fortfarande i Tampa. De håller fortfarande Adam Lowry av alla personer, Victor Rask av alla personer. 3-0. Där är Larkin sätter dit en. Det är inte omöjligt att ge mål på Vasilevski. Det är inte omöjligt, det är bara svårt. 3-1. Vi behöver en till kasse snabbt skulle jag säga. Vi får det inte. 3-1 inför tredje perioden är inte optimalt. Det är inte alls optimalt. Kom igen nu boys, vi behöver en snabb kasse. Powerplay mål till exempel. Nej. Powerplay mål till exempel. Nej. Boxplay får vi istället. Kom igen då boys. Kan vi få in en snabb kasse så finns det möjligheter. Det verkar inte hända någonting. Nej, vi förlorar. Victor Rask sätter den i tombur. Powerplay och allting sätter den. Okej, Vasilevski har varit fullständigt briljant de senaste två matcherna. Klart det är lite oroväckande. Vi vet inte riktigt om vi ska ändra någonting. Alltså, vi vann ju första två matcherna ganska bra. De senaste två matcherna har vi varit riktigt svaga. Vet inte riktigt om vi kan ändra så mycket heller. Kanske någon sån här flytta ner Brown. Har du gjort någonting? 1+1 till exempel bara. Vi testar. Verhage flyttas upp. Ska han vara här? Nej. Verhage flyttas upp, Connor Brown, Dubois tar centerpositionen, Kasper testar, vi testar någonting bara, en liten förändring för att se om det kan ge någonting. Det står fortfarande 2-2 i matcher, chansen är ju fortfarande här såklart. Vi är på bortaplan nu då, vi skippar första. Men alltså vad fasen, Lowry sätter hit en 1-0 igen. Kom igen nu då boys, nu behöver vi en men vad fasen är det som händer? Sergachev sätter i 2-0. Offensiven, jag skulle inte gnälla på Kossa egentligen. Det är mest offensiven har ju helt gått i det. Jag vet inte riktigt, då vi gör inga mål alls. Hallå? Från att liksom, jag vet inte vad alltså. Från att jag hur mycket mål som helst till att nu bara nollade. Nej du, jag vet inte ens vem det där är alltså, va?
Kutcher då, 4-0. Jaha. Jaha, jag vet inte riktigt vad som hände här. Vi ledde 2-0, allt såg hur bra ut som helst. Nu helt plötsligt har vi fått åka de senaste tre matcherna, så det hette duger. Men jag har gjort ett mål de senaste tre matcherna. Nu behövs det ändringar. Alltså, jag vet inte riktigt vad som har hänt, men de har listat ut det. Ja. Det fanns en liten teori förut att de här plus 5 kemierna inte spelade någon roll alls när det väl kom till slutspel, om man simulerade sådär. Det är en liten teori bara. Så jag känner att vi flyttar upp Chuba med 4. Nej, nu vi gör stora ändringar. Förlorar vi så förlorar vi helt enkelt. Vi är ju ändå på, vi flyttar upp Larkin 1 plus 1. Det är ju ruskigt dåligt. Va? Ryan Riley 2 plus 4, Villardi 1 plus 3. Okej, okay. Vi gör några riktiga ändringar. Raymond, Larkin, Pasternak flyttar vi upp. Vi kör med Reyes, du är lite ända på. Okej, okay. Villardi, litar vi på dig? Vi litar på Villardi, tror jag. Vi litar på Villardi. Lawson Kraus. Hur har du gjort egentligen? 2 plus 1. Du kan fortsätta vara där nere, tror jag. Och sen Ryan O'Reilly, Verhage, Dubois kanske flytta upp. Nej, vi fortsätter så här. Det här kör vi om lite. Flytta upp Raymond och Larkin upp i första med Pasternak. O'Reilly ner i tredje. Vi kör med Schubar och Velarde Reyes i andra. Backparen tror jag inte vi kan ändra någonting igen. Vi skulle kunna göra lite sån här. Provorov, Slavin plus femma. Seider, Edvinsson. Vi testar. Vad är det värsta som kan hända att vi förlorar? Vi är på väg att åka ut ändå, så vi testar lite allt möjligt just nu. 3-1 står det helt plötsligt i Tampa Bay. Vi behöver vinna den här matchen. Alla våra forwards har blivit helt... jag vet inte vad som har hänt, men de har tappat det helt. Kom igen nu boys, lite ändringar i kedjorna. Hoppas vi kan väcka laget. Vi kollar in hela matchen nu. Och bara hoppas att vi kan vinna den här matchen. Vi har 71 skott. De dominerar skotten i första delen av första perioden. Men Reyes! Jag litar på han grabben. Jag litar på Reyes. Alltså, han är ung. Men han kan man lita på i slutspelet. Känns det som i alla fall. Skotten blivit totalt överkörda dock. 15-5 i skott. Det är inte jättebra. Men 1-0-ledning är jättebra. Kom igen, boys. Håll ihop där nu då. Kossa får verkligen steppa upp och kriga nu. Måste hålla emot Stamkos, Kucherov, Brandon Point och de här gubbarna. Vi måste det. Skotten, alltså de skjuter mycket skott som helst, men vi måste kriga. Kriga boys, bröder. 1-0. Inför tredje. Nu är det viktigt. Förlorar vi nu, då åker vi hem. Då åker vi ut. Då är det fasen över med den här säsongen. Kom igen nu då, boys. Jarro, Ryan O'Reilly, han växt till, flyttar ner i tredje och han fattar att han måste steppa upp. Bra där, kom igen nu då. Kan Kossa kliva fram när det verkligen gäller med en... Kom igen nu då, snäll, tappa inte det här för guds skull. Jo, Hope! Den grabben har jag nästan glömt bort att han spelar. Men lilla Hopen kommer fram där. Dansken Hope kommer fram där i, sätter en tom bur. Jag trodde det var de som gjorde mål, så jag höll på att tappa den. Men Kossa, han kliver fram. Han höll inte nollan, men du, vad viktigt det där var. Det verkar som våra ändringar i kedjorna gjorde någonting i alla fall. Så vi simulerar in. Det är game 7. Är det klart vem vi ska möta? Det såg ut som det va. Det såg ut som det är Philadelphia vi ska möta va. Philadelphia vann 4-0 mot Buffalo alltså, okej. Och Colorado är klar för deras lilla semi där. Och sen är det LA mot Vegas, alltså Game 7. Spännande. Vi kör på med det laget vi har nu. Det är ingenting vi kan ändra. Vi är på bortaplan dock. Men det vi har, känns som vi har vunnit en hel del på bortaplan också. Så kom igen nu då, Kossa. Mycket hänger på dig grabben. Mycket hänger på dig. Du har ändå varit bra i slutspelet. Jag litar på han. Kom igen nu gubbar. Visa vad ni går för. Visa vad ni går för boys. Boxplayet. Kämpar på, Mendel Cole sätter 1-0.
God damn it, kom igen boys. Jarro Connor-Brown, nere i fjärde tror jag han är nu. Sider. Morris Sider sätter dit den. Det är viktigt. Det är viktigt att vi vänder på det här och vi leder 2-0. Huff, kom igen nu, snälla ge oss en vinst nu bara. Satan, alla perkele, ge oss vinsten. Kom igen och håll ihop. Powerplay. Kan ju inte jag måla powerplay. Powerplay. Kan ju inte jag måla powerplay. Kom igen då. Vad fasen, Kucherov. Är så trött på den gubben. Murray. Jag orkar inte. Nej. Vi tappar. Vi vände i första perioden. Vi låg under med 1-0. Vände till 2-1. Andra perioden, vi ledde 2-1. Tappade 3-2. Tredje perioden, de ledde 3-2. Vi vände 4-2. Kom igen nu gubbar. Boxplay direkt. Men för fasen. Vårt boxplay har varit så bra hela serien. Reyes, kom igen nu, det finns hopp. 14 minuter kvar. Kom igen nu boys. Det finns hopp. Det finns hopp, snälla. Det finns hopp, snälla. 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 Vi pausar. Vi pausar. Oh, fan sen. Jag tänkte vi skulle pausa lite tidigare. 1:30. Vi går in. Snälla gubbar, kom igen nu. 1:30 kvar. 4-3 till Tampa Bay. Vi har varit redan inne. Förlora tekningen. Kom igen nu boys. Allt anfall såklart. Vad håller jag på med? Det är jag som är coachen här. Nej. Pff, jag släpper in en kasse direkt. Bla bla bla. Nu tror jag vi har full jäkla forecheck. Attackera dem boys. Kom igen, ta pucken. Nej, kärka. Men alltså, vi har inte pucken ens. Pressa dem gubbar. Vi har fortfarande inte pucken. Gubbar. Vi har full där är jag, full forecheck. Nu vänder vi. Chuba då. Överkanten. Reyes. Vad är det för kedja vi har sig? Vad gör Reyes? Skjut då! Säg inte att det där var chans. Alltså de här bottarna är så dåliga. Pressa, det är 30 sekunder kvar av säsongen och ni håller på och glider. Han kastar ut den i alla fall. Provorov. Villardi. Vad gör Villardi inne nu då? Reyes. Glid. Provo. Offside. Okej, okay, nu tar vi en lugn. En första kedjan in. Bla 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 bla. Okej, okay, vi har första kedjan in. Raymond Larkin Pasternak. Det är, vad är det? 20 sekunder kvar. Allt hänger nu. Nu måste vi ha en vinst i teckningen. Larkin. Allt hänger på dig nu. Åh, oh, bra där. Edvinsson. Över till Flyer. Pastan och kukar in. Kom igen nu boys. Larkin, ta skott. Tio sekunder kvar. De kan inte ens pressa de gubbarna. Besvikelse är nästa ord. Besvikelsen är stor. Jag vet inte vad som hände. Vi hade 2-0 i matcher. Det såg ju hur fint ut som helst. Två matcher på bortaplan. Vi vinner båda dem i början. Sen händer det någonting. Jag vet inte vad som hände alltså. Kanske skulle ändra kedjorna tidigare. Jag vet inte. För efter kedjorna så händer det någonting i alla fall. Men ja. Steven Stamkos alltså. Vad var han? 37 bast man. Kunde jag mål ändå alltså. Det kunde han verkligen göra. Jag vet inte riktigt hur många mål han gjorde. Hur många mål han gjorde på oss. Men känns som han gjorde målfasen hela tiden. Men nästa år, då måste ju Tampa Bay vara sämre, eller va? Då måste de ju tappa de här gubbarna. Så Hedman, alla de här gubbarna blir ju ännu äldre. Men ja. Ja, det är tungt ändå. Tungt ändå. Det kändes som vi hade någonting speciellt på gång. Kändes som vi hade någonting speciellt på gång ändå. Vi vinner 4-0 mot Ottawa. Vi har en fin ledning mot Tampa. Tappar det i Game 7. Vi chokar Game 7. Och så är det bara bygga om igen då. Jag har ju lite tankar inför nästa säsong. Vi ska ju göra massa ändringar. För de som är kvar här så har jag ju en del planer. Och jag funderar på en liten Shane Wright. Shane Wright, pending you, eller... RFA kommer han ju vara. Men vi får se om de kan signa han. För han har ju, om man ser här på vänster sidan, tape to tape superstar ability. Vilket gör att han kommer, han passar in med
med vår första kedja. Men det står att han passar in på ingen av kedjorna, vilket är lite läskigt. Men det är nog en center som hade varit helt perfekt. Han liksom gör assister, han gör mål, han gör allt möjligt, han skjuter, han passar, han är bara grym. Det är ju såklart drömnamnet, tror jag. Men vi får nog se vad det blir. De kanske kan signa, jag vet inte hur mycket pengar den här grabben kommer vilja ha, men han kommer nog vilja ha rejält med cash. Men, det är slutet på den här videon. Besvikelse. Kolla in poängligan, så jag vill nog kolla in poängligan bara. Får se vilka gjorde det bra, vilka gjorde det dåligt. Forwards, Pastrnak, Reyes är där uppe ändå. Han gör det bra, minus 3, men han gör ändå 5 mål. Det var 5 viktiga mål. Chubarov, alltså han skjuter inte mycket skott. 16 skott sköt han bara. 7 assister är väl okej, men alltså kunde han göra några mer mål så hade det ju varit bra. Men ja, han ska vi signa i sommar också. Han vill, ska försöka signa long term. Han kommer väl säkert vilja ha hur mycket pengar som helst, men Lawson Kraus kanske vi inte har råd att signa, kanske inte. Connor Brown kanske vi inte heller har råd att signa, beror på. Larkin också, stor besvikelse. 3 poäng bara på 11 matcher, riktig besvikelse. Här får man ju se vilka som klarar av pressen i slutspelet. Och det ser ju inte ut att vara Larkin, Raymond och de här gubbarna i alla fall. Som verkligen fick spela mycket istid varje match. 16 minuter istid. Raymond fick liksom 16 minuter han också. 2 assister. Inte ett mål på Raymond. Och han ska vara en sniper. Det är riktigt besvikelse, det får jag säga. Va? 0 mål av våran liksom största. När man väl kollar tillbaka på den här säsongen. Hur fasen gjorde han bara 15 mål? Va? Han gjorde 35 mål säsongen innan. Och sen nu gjorde han 15 bara. Va? Det har jag inte ens sett nu. Men jag vet inte vad som hände där. Man 7% i skottprocent bara. Sköt lite färre skott. Men alltså va? Okej. Okay. Ja, men 0 mål i slutspelet. Det är alldeles för dåligt. Alldeles för dåligt. Alldeles för dåligt. Jag måste kolla in Kossas räddningsprocent också. Den här videon kanske blir lång. Men what else? Whatever. Kossa, jag får ändå säga att jag är nöjd med hans insats ändå, va? 92 i räddning procent. Han gör det bra. 2,43 i insläppta. 24 år. Hoppningsvis kan han växa på sig lite. Jag vet inte, han har varit fast på 84 overall länge. Han har ju lite potential, men alltså jag vet inte riktigt. Han har inte växt någonting sen de 3 säsongerna. Kanske han gör det nu. Men det är slutet på den här videon. Hoppas du tyckte om den. Subscriba här om ni är nya. Tumma gärna upp videon. Så är det allting för mig. Så hej då.